allihop. Det är roligt att det är så stort intresse för det här seminariet. Det har ju varit fulltecknat ganska länge nu. Och för oss på Riksantikvarieämbetets arkiv och bibliotek så känns det jätteroligt att kunna ordna det här tillsammans med Historiska museet och Vinterhetsakademin som också är med på ett hörn. Och först tänkte jag att jag skulle presentera oss som har jobbat med det här seminariet ifall ni behöver fråga något under dagen och så att ni vet vilka vi är. Och då är det ju från Historiska museet så är det ju Fredrik Thornberg. Där. Och sen så är det jag som heter Ylva Schmidt. Och sen är det två medarbetare som har jobbat mycket med det här, Ola Jensen och Eva Traneus, som tyvärr har blivit sjuka så de kunde inte komma idag. Men så har vi Ylva Larsson och Eddie Bakas och Oskar Rydberg. Och vi fyra kommer att försöka hjälpa till med det praktiska under dagen. Och sen så har vi också en fotograf som kommer att fotografera Marcin Kopka där längst, som är längst bak. Och så kommer föredragen att filmas av Lasse Kennerstedt. Och är det så att ni inte vill bli filmade va? Så får ni säga till Lasse. Men det kommer att göras tillgängligt på något sätt efteråt, men vi har inte riktigt bestämt i vilken form och så. Och orsaken till att arkiv och bibliotek är med och ordnar det här seminariet är för att vårt pågående arbete med kompetensutveckling inom forskningsfrågor. För att vi ska kunna möta forskarnas behov, och det är ju väldigt många forskare som kommer till oss, så behöver ju vi veta lite mer om hur forskarna arbetar, alltså hur ni arbetar och hur vårt källmaterial kommer till användning. Och tidigare så har vi haft den här kompetensutvecklingen i lite mindre skala med enstaka föredragshållare. Så det här är första gången som vi gör det så här stort med också externt inbjudna åhörare. Men det ska bli jättespännande. Och om vi tittar lite på dagens program. Ja. Så är det ett ganska så späckat program med ganska korta föredrag. Och vi har liksom velat göra det så innehållsrikt som möjligt. Men då måste vi verkligen be er om hjälp att hålla tiderna. För det är, vi kommer vara ganska strikta med tiderna. Och Fredrik har speciellt lovat att hålla koll på tiderna så ni kan ha ett öga på honom. Men nu då så kommer vi ha ett ganska stort långt pass här fram till lunch. Lunchen blir 11:15 och de som är föredragshållare de kommer bli bjudna på lunch på Historiska museet. Så att ni som är talare, om ni väntar kvar här lite efteråt så går vi tillsammans ner till Historiska museets matsal där. Och så om vi tittar på eftermiddagen. Då är det uppdelat på två pass med kaffe emellan. Och klockan 16 så kommer vi byta lokal. Då går vi ner till arkiv- och bibliotekslokaler i Östra stallet för boksläpp och mingel. Ja, och sen en praktisk detalj också om toaletterna. Finns, det ska man ju alltid tala om. Det finns här utanför till vänster i kapprummet, till höger i kapprummet och så finns det en trappa ner till höger bakom glasdörrarna. Ja. Då så ska jag hälsa välkommen från Historiska museets sida, för Maria Jansén har tyvärr inte möjlighet att komma hit nu på morgonen på grund av tågförseningar och sådana saker. Välkommen från vår sida, det känns verkligen jätteroligt att kunna få samarbeta om det här spännande seminariet med Riksantikvarieämbetet och folk från Stockholms universitet och en del andra institutioner. Vi har ju kallat den här dagen för renässans för samlingsforskningen och renässans är ju ett starkt ord, men jag har upptäckt att ibland så måste man ta i lite för att folk ska bli intresserade av att lyssna. Och det är ju definitivt så att det sker en slags återvändande och att den här forskningen kring arkiv och museisamlingar
kring materialitet och kring olika frågor och saker som man kan belysa genom de samlade materialen definitivt ökar i betydelse. Det är fler och fler humanister som blir intresserade av den här typen av forskning. Det märker vi på olika sätt. På Historiska museet och säkert ni på Riksantikvarieämbetet också. Och dels så är det en klassisk humanistisk materialforskning kan man säga som får ny styrka skulle jag vilja säga. Men det är också nya forskningslinjer, nya idéer, både vad man kan använda materialet till och nya perspektiv naturligtvis som kommer in. Och idén med den här dagen är att ni ska få en slags smörgåsbord över en del av den här typen av forskning som pågår just nu. Och med fokus kanske på det som kretsar kring våra myndigheter här i kvarteret och ett intresse, forskningsuppgifter, projekt som har varit kring material som vi har också. Jag tycker det ska bli jättespännande för det här smörgåsbordet av presentationerna. Sen är det ju så här, som Ylva sa, att det är ett ganska maffigt program med föreläsningar som ska ta maximalt en kvart. Och jag ska hålla tiden och jag kan säga att jag kommer vara väldigt noga med tiden. För det blir ju så att börjar vi dra över någonstans så blir det väldigt tråkigt för de som ska presentera sist att de inte får någon tid alls. Så ni som ska prata, kom gärna fram här redan när ni ser att föredraget innan håller på att ta slut och få på er headset. Och ni som pratar, när det är 3 minuter kvar så kommer jag att visa det här magiska tecknet. Att det är 3 minuter kvar att prata. Och när tiden börjar ta slut så kommer jag att bryta. För att vi ska kunna hinna med hela programmet. Så det är det upplägget vi har haft. Ett smörgåsbord, många presentationer, ganska korta presentationer. Vi får se hur det funkar. Jag tycker det ska bli jätteintressant att höra. Och jag ser också fram emot boksläppet i slutet av dagen. Den här boken om Historiska museets historia som kommer att släppas i Östra stallet. Och där Johan Hegert kommer att presentera den boken. Det också blir jätteroligt. Så då ska jag lämna över ordet till Riksantikvarien som har lovat att han ska hälsa välkommen också. Tack för det, Fredrik. Ja, jag hoppas du ska slippa använda det här 3-minuterstecknet. Jag ska fatta mig ganska kort, men det är ju väldigt roligt för mig som Riksantikvarie för att hälsa er alla välkomna hit till Riksantikvarieämbetet och till det här seminariet med en ganska uppfordrande och smått storvulna titeln Renässans för samlingsforskningen. Det är inte dåligt, men Fredrik var ju inne på det här i sitt inledningsanförande att det finns många skäl att faktiskt tala om en sorts renässans för samlingsforskningen, både ur någon sorts både vad det gäller så att säga, de traditionella ämnesområden, den traditionella ämnesforskningen som får ett nytt fokus och ny fart. Men jag tycker också att jag ser en rad möten över olika discipliner som är utgångspunkt i samhället. Och det tycker jag själv känns väldigt, väldigt spännande. Någonting som vi jobbar mycket med på Riksantikvarieämbetet är ju också själva informationsinfrastrukturen. Alltså hur ser vi till att de tillgångar som utgör våra samlingar faktiskt görs tillgängliga och inte bara tillgängliga utan görs användare utav så många som möjligt. Och det här är kanske också lite av en nyckel till att få igång ännu mycket mer utav någon form av tvärdisciplinärt samtal kring samlingarna. Som sagt, jättekul att se så många här idag. Det är väl också ett tecken på att det här med samlingsforskning är intressant, att det är hett. Att det på ett annat sätt än för ett antal år sedan kanske förmår att väcka, ska vi säga, debatt och ställa frågor som även är utmanande. Ibland kanske till och med svåra eller ibland i vissa fall rent utav obehagliga. Jag tror att det är ett tecken på att samlingarna och samlingsforskningen har en potential idag. Att vi har börjat upptäcka den på ett delvis nytt sätt. Inte minst tack vare en rad insatser ifrån vår grannmyndighet, Statens historiska museer, som har varit väldigt aktiva i det här området på sista tiden.
Jag ser att Birgitta Svensson gör sig ordning också. Vittighetsakademin spelar naturligtvis en väldigt viktig roll i det här arbetet också. På flera sätt, som forskningsfinansiär men som inspiratör och som en fantastisk kunskapsresurs i den här sammanhanget. Så att jag vill med de orden egentligen bara återigen ta tillfället i akt och hälsa er alla hjärtligt välkomna. Och jag tror jag kan hälsa Birgitta Svensson välkommen på scen med de orden. Varsågod.